Lektion 1. Kryddiga val. Jag har ätit på den här restaurangen tidigare och kvaliteten på deras signaturrätter är exceptionell. Jag har hört att rätten med sichuanpeppar är väldigt kryddig. Tror du att jag kommer att tycka om den? Den är ganska kryddig. Du kommer definitivt att njuta av den om du uppskattar en komplex och livfull smakprofil. Jag ska testa det då. Har du några andra rekommendationer du skulle vilja ge till våra förrätter? Det är mycket hype kring tryffeldumplings, som är en trendfavorit bland de lokala matkritikerna. Det är kontroversiellt huruvida traditionella recept bör modifieras med så dyra och moderna ingredienser. Jag tror att kulinarisk innovation är avgörande för utvecklingen av en verkligt världsklassig matupplevelse. Jag ska också be om en kanna jasminte som komplement till huvudrättens hetta. Det är ett mycket klokt val. Det ger en uppfriskande kontrast till kryddornas intensitet. Tycker du att vi också borde beställa den ångade havsabborren att dela som ett lättare alternativ? Havsabborren tillagas med ingefära och salladslök, vilket ger en mycket delikat och smakrik balans. Jag ser fram emot att uppleva en så mångsidig uppsättning smaker på ett och samma tillfälle. Presentationen av maten här är också en viktig del av den estetiska helhetsupplevelsen. Jag har lagt märke till att restaurangens inredning återspeglar ett mycket sofistikerat och modernt tema. Det skapar en atmosfär som passar perfekt för en formell och minnesvärd kväll med samtal. Jag ska anteckna namnen på dessa rätter så att jag kan rekommendera dem till mina kollegor. Jag är glad att du är öppen för att utforska nya och utmanande smaker under vår middag. Det är alltid ett nöje att vidga mina kulinariska vyer under din expertis och omtänksamma vägledning. Jag ska ge servitören en signal så att vi kan lägga vår beställning och börja vår måltid. Lektion 2. Föräldraråd. Jag reflekterar ofta över det djupa inflytande mina föräldrar hade på min yrkesetik. Jag försöker leva efter de normer som hon har satt för mig under hela mitt liv. Du bör alltid följa de råd som dina föräldrar ger dig, även om de verkar traditionella eller föråldrade. Det finns en utbredd uppfattning bland mina kollegor att man måste skapa en väg helt oberoende av familjen. Även om självständighet är avgörande är tidigare generationers visdom en kontroversiell men värdefull resurs. Mycket hype kring självskapad framgång, men jag tror att vi alla är produkter av vår uppväxt och vårt stöd. Jag har lärt mig att motståndskraft är en egenskap som ofta förebildas av dem som uppfostrat oss med omsorg. Anser du att vi har en moralisk skyldighet att föra vidare dessa värderingar till nästa generation? Det är det mest effektiva sättet att säkerställa kontinuiteten i ett stabilt och principfast samhälle. Jag kommer alltid att minnas vikten av integritet och hårt arbete som min far betonade. Det är de grundläggande egenskaperna som kommer att utmärka dig i vilken professionell miljö du än väljer. Jag är tacksam att vi fick möjlighet att diskutera dessa personliga frågor i en så fridfull miljö. En lugn miljö möjliggör en nivå av uppriktighet som ofta går förlorad i vardagens brådska. Jag ska skriva ett brev till min mamma ikväll för att uttrycka min tacksamhet för hennes ständiga stöd. Det är en mycket omtänksam gest som hon utan tvekan kommer att värdesätta i många år framöver. Jag hoppas kunna ge samma nivå av uppmuntran till andra allt eftersom jag gör framsteg i min karriär. Din empati och ditt engagemang kommer säkerligen att ha en positiv inverkan på alla du möter. Jag är redo att återgå till våra studier nu.
känner mig mycket mer jordnära och motiverad än tidigare. Låt oss fortsätta vårt arbete med vetskapen om att våra ansträngningar vilar på en stark grund. Lektion 3. Himmelsk observation. Det är anmärkningsvärt att fundera över hur vår förståelse av kosmos har utvecklats genom århundradena. De andra planeterna hade alla varit synliga för nyfikna människor i många tusen år innan teleskopen fanns. Upptäckten av de avlägsna isjättarna krävde dock utvecklingen av avancerade optiska instrument. Det finns ett växande intresse för potentialen för mänsklig kolonisering av Marsytan. Mycket hype kring den privata rymdindustrin, men de etiska konsekvenserna är fortfarande ett kontroversiellt ämne. Jag anser att den vetenskapliga kunskap vi får från rymdutforskning motiverar den betydande ekonomiska investeringen. Vi måste prioritera bevarandet av vår egen planet medan vi utforskar andras möjligheter. Tror du att vi kommer att hitta bevis på mikrobiellt liv i vårt eget solsystem under vår livstid? De kommande uppdragen till Jupiters ismånar erbjuder den mest lovande möjligheten för en sådan upptäckt. Jag kommer att fokusera min forskning på den atmosfäriska sammansättningen hos exoplaneter som kretsar kring avlägsna stjärnor. Det är ett mycket utmanande område som kräver en djupgående förståelse av spektroskopisk analys. Jag är ivrig att bidra till vår gemensamma förståelse av universums ursprung och utveckling. Jakten på vetenskaplig sanning är en ädel strävan som kräver både tålamod och rigorös disciplin. Jag tycker att rymdens vidsträckta natur är både skrämmande och otroligt inspirerande på samma gång. Det fungerar som en påminnelse om den unika och bräckliga naturen hos vår existens här på jorden. Jag kommer att fortsätta studera data från de senaste satellitobservationerna under hela helgen. Jag kommer att förse dig med åtkomstkoderna till universitetets högpresterande datorkluster. Tack, John. Jag är hedrad över att få möjligheten att arbeta med så sofistikerad teknik. Det är ett nöje att stödja nästa generations forskare i deras arbete med att tänja på kunskapens gränser. Lektion 4. Att hålla motivationen uppe. Jag har märkt att dina prestationer under morgonpassen har varit exceptionellt jämna på sistone. Jag vet vad du menar, men har du några tips för att hålla motivationen uppe när framstegen verkar långsamma? Det är viktigt att sätta upp små, stegvisa mål snarare än att enbart fokusera på säsongens slutresultat. Det finns en trendfilosofi som betonar det mentala spelet lika mycket som fysisk styrka. Mycket hype kring dyra kosttillskott, men jag tror att disciplin och näring är de verkliga nycklarna. Det är kontroversiellt huruvida elitidrottare bör använda teknik för att spåra alla aspekter av sin biologi. Jag tror att data kan vara användbar om den används för att förebygga överträning och potentiella skador. Jag ska försöka visualisera mina framgångar före varje träningspass för att förbättra mitt mentala fokus. Visualisering är ett mycket kraftfullt verktyg som många professionella idrottare använder för att uppnå topprestationer. Tycker du att jag borde öka intensiteten i mina träningspass när tävlingsdatumet närmar sig? Vi kommer att följa en strukturerad nedtrappningsfas för att säkerställa att du är helt utvilad och explosiv under dagen. Jag är tacksam för din expertvägledning. Den har avsevärt stärkt mitt självförtroende i mina egna förmågor. Självförtroende är en grundläggande del av framgång som byggs genom hårt arbete och förberedelser. Jag kommer att hålla ett strikt sömnschema för att se till att min kropp får tillräckligt med tid att återhämta sig.
Återhämtning är lika viktig som själva träningen för att bygga muskler och uthållighet. Jag ser fram emot att representera vårt universitet vid de regionala mästerskapen nästa månad. Ditt engagemang är ett fint exempel för alla andra studentidrottare på avdelningen. Jag är redo att börja eftermiddagens sista set med en förnyad känsla av mening. Jag kommer att övervaka din teknik noggrant för att säkerställa att din form förblir perfekt genom hela övningen. Lektion 5. Formell middag. Kvällens meny har noggrant sammanställts för att lyfta fram det bästa av de regionala kulinariska traditionerna. Det låter gott. Jag ska ta den rostade ankan med honungsglasyr och säsongens grönsaker. Utmärkt val. Och för er, herrn, skulle jag rekommendera örtpanerat lamm som ett sofistikerat alternativ. Jag har märkt att formell middagsetikett är ett trendigt ämne i workshops för professionell utveckling. Mycket hype kring power lunch, men en formell middag är en kontroversiell miljö för vissa. Jag tror att en gemensam måltid är ett utmärkt tillfälle att bygga starka och varaktiga professionella relationer. Det är viktigt att upprätthålla en artig och engagerande konversation samtidigt som man följer bordets protokoll. Jag ska använda den här möjligheten att öva mina nätverksfärdigheter med de seniora partnerna från ert företag. De kommer att bli imponerade av din lugn och din förmåga att diskutera komplexa ämnen med sådan tydlighet. Tycker du att jag också borde fråga om dessertutbudet innan vi slutför vår beställning? Det är oftast lämpligare att vänta tills huvudrätten är klar innan man diskuterar desserten. Tack för rådet. Jag lär mig fortfarande nyanserna i dessa mycket formella sociala miljöer. Erfarenhet är den bästa läraren, och du visar redan en mycket naturlig social förmåga. Jag ser fram emot huvudtalet som kommer att hållas efter middagsgudstjänsten. Talaren är en världskänd expert på internationell rätt vars insikter är mycket efterlängtade. Jag ska göra några diskreta anteckningar på min digitala enhet att dela med min studiegrupp senare. Se till att din enhet inte distraherar de andra gästerna från det formella mötet. Jag kommer att vara mycket uppmärksam på det. Jag vill vara en respektfull och uppmärksam deltagare i det här evenemanget. Jag är säker på att den här kvällen kommer att ge dig många värdefulla insikter för din framtida karriär. Lektion 6. Finansiell medvetenhet. Jag har slutfört analysen av våra utgifter för föregående månad. Blev det många oväntade utgifter när ni började hålla koll på våra dagliga utgifter? Definitivt. Jag insåg att jag spenderade en betydande summa på mindre, återkommande transaktioner. Det finns en trendig uppfattning att små dagliga lyxar inte påverkar den långsiktiga finansiella stabiliteten. Det är ett kontroversiellt perspektiv, eftersom dessa mindre kostnader ofta ackumuleras till betydande summor. Jag har upptäckt att mina täta besök till boutiquebageriet blev mycket dyrare än jag hade förväntat mig. Mycket hype kring lattefaktorn, men data tyder på att det är ett mycket verkligt fenomen. Jag ska försöka koka mitt eget kaffe hemma för att minska dessa onödiga utflöden. Det är ett klokt beslut som gör att vi kan omfördela dessa medel till våra resebesparingar. Tror du att det mest effektiva sättet att övervaka vår budget är att använda en digital applikation? Det ger en realtidsöversikt som är vida överlägsen manuella registerföringsmetoder. Jag blev förvånad över hur mycket vi spenderade på digitala streamingprenumerationer som vi sällan använder.
Vi borde avbryta de tjänster som inte ger ett konsekvent värde till vårt hushåll. Jag håller med. Det är bättre att vara medvetna om sina resurser än att låta dem gå till spillo. Jag kommer att uppdatera våra ekonomiska mål baserat på dessa nya insikter ikväll. Jag känner mig mycket mer självsäker nu när jag förstår exakt vart våra pengar går. Medvetenhet är det första steget mot att uppnå det ekonomiska oberoende vi båda önskar. Jag ser fram emot att se förbättringen av vårt sparande i slutet av nästa månad. Jag är övertygad om att vårt disciplinerade tillvägagångssätt kommer att ge utmärkta resultat för vår framtid. Lektion 7. Informationsdjup. Den stora mängd data som finns tillgänglig idag gör det svårt att hålla sig helt informerad. Hur väljer man vilka nyhetsartiklar man ska följa djupt bland så många konkurrerande rubriker? Jag prioriterar händelser som har betydande geopolitiska implikationer eller långsiktiga samhällskonsekvenser. Det finns ett trendproblem med clickbait-rubriker som prioriterar sensation framför faktainnehåll. Det är kontroversiellt huruvida algoritmer på sociala medier är fördelaktiga eller skadliga för den offentliga debatten. Det finns mycket hype kring medborgarjournalistik, men professionell verifiering är fortfarande avgörande för noggrannhet. Jag använder ofta korsreferenser från flera internationella källor för att säkerställa ett balanserat och objektivt perspektiv. Tror du att djupgående undersökande journalistik håller på att bli en sällsynt tillgång i vår snabba värld? Det kräver betydande resurser, men det är avgörande för att hålla mäktiga institutioner ansvariga. Jag kommer att fokusera min forskning på etikens utveckling i digitala nyhetsmiljöer. Det är ett mycket relevant ämne med tanke på den nuvarande spridningen av felinformation online. Jag tycker att det ger en mycket djupare förståelse att läsa längre uppsatser än korta videoklipp. Nyanser går ofta förlorade när komplexa frågor reduceras till korta ljudklipp för underhållning. Jag hoppas kunna utveckla ett ramverk som hjälper eleverna att skilja mellan fakta och åsikter. Kritiskt tänkande är den viktigaste färdigheten en modern informationskonsument kan besitta. Jag ska börja med att analysera de redaktionella standarderna hos flera stora globala publikationer. Jag ser fram emot att granska dina resultat. De kommer att vara mycket användbara för vårt seminarium. Din erfarenhet inom området ger en nödvändig kontext för mina teoretiska studier. Det är mitt mål att främja en mer kräsna och informerade generation av medieproffs. Lektion 8. Uppfinningsrötterna. Många individer är omedvetna om de personliga motiven bakom uppfinningen av telefonen. Jag läste att hans far utvecklade metoder och arbetade med döva och stumma barn i Skottland. Alexander var också intresserad av detta arbete, särskilt eftersom hans mor led av betydande hörselnedsättning. Det är en trend inom historisk forskning att betona de humanitära aspekterna av hans tidiga experiment. Hans önskan att hjälpa hörselskadade var en kontroversiell men drivande kraft i hans vetenskapliga karriär. Det finns mycket hype kring hans rivalitet med andra uppfinnare, men hans familjeinflytande var djupt. Tror du att personliga motgångar ofta är den främsta katalysatorn för stora vetenskapliga genombrott? Det är verkligen ett unikt perspektiv och en djup känsla av mening för forskaren. Han tillbringade många år med att studera talets mekanik och överföringen av ljudvågor. Jag tycker att hans övergång från dövas lärare till världsberömd uppfinnare är ganska inspirerande.
Hans laboratorieanteckningar avslöjar en man som var besatt av idén att göra världen mer sammankopplad. Jag ska undersöka hur hans tidiga språkstudier påverkade hans senare tekniska design. Du kommer att upptäcka att hans förståelse av synligt tal var grundläggande för hans elektroniska innovationer. Det är ett fantastiskt exempel på hur olika ämnesområden kan mötas och skapa något nytt. Vi måste komma ihåg att varje stor uppfinning har en djupt mänsklig historia bakom sin skapelse. Jag ser fram emot att skriva min avhandling om skärningspunkten mellan lingvistik och 1800-talets teknologi. Jag ska ge tillgång till de arkivbrev som Bell skrev till sin familj under den perioden. Tack! Dessa primärkällor kommer att ge en ovärderlig inblick i hans karaktär och motiv. Jag tror att din forskning kommer att kasta nytt ljus över ett mycket viktigt kapitel i vår teknologiska historia. Lektion 9. Budgetboende. Jag är ivrig att börja vår utforskning av de gömda distrikten i denna antika stad. Det är en jättebra idé. Att bo på budgetboende gör att man kan träffa andra resenärer. Jag har noterat en trendig preferens för vandrarhem bland professionella resenärer som söker social interaktion. Mycket hype kring lyxhotell, men jag tycker att den gemensamma atmosfären på ett pensionat är mer autentisk. Det är kontroversiellt huruvida budgetboenden ger tillräcklig säkerhet för dyr fotoutrustning. Vi måste vara noggranna med att använda de skåp som finns och vara medvetna om vår omgivning. Jag har hittat ett litet pensionat beläget i hantverkskvarteret som har utmärkta recensioner. Att bo på en sådan plats ger oss en mycket djupare inblick i den lokala livsstilen. Tror du att om vi sparar pengar på boende kommer vi att investera mer i traditionell mat? Jag skulle föredra att avsätta våra resurser till en högkvalitativ guidad tur på Nationalmuseet. Det är en klok avvägning. Det pedagogiska värdet av en professionell guide är värt utgiften. Jag bekräftar vår bokning av den delade sovsalen för de kommande 3 nätterna. Vänligen se till att anläggningen erbjuder höghastighetsinternet så att vi kan dokumentera vår resa. Jag har redan kollat, och de erbjuder gratis trådlöst internet i de gemensamma utrymmena. Utmärkt! Jag ser fram emot att utbyta berättelser med resenärer från hela världen. Det är de olika perspektiven vi möter som gör internationella resor så givande. Jag ska ta hand om navigeringen mot vandrarhemmet medan du håller koll på de lokala väderuppdateringarna. Jag är redo att börja detta äventyr. Låt oss fortsätta mot den gamla stadsporten. Vi ska upptäcka att de mest minnesvärda upplevelserna ofta finns på de mest anspråkslösa platserna. Lektion 10. Virtuell närvaro. De senaste framstegen inom haptisk feedback har revolutionerat hur vi upplever digitala miljöer. Jag kan höra allt de säger. Absolut. Det känns som att man är i samma rum med personen. Du upplever det trendiga fenomenet spatial telepresence, vilket imiterar fysisk närhet. Det finns mycket hype kring metaversen, men den faktiska nyttan för affärsverksamhet är det som intresserar mig. Det är kontroversiellt huruvida virtuella möten någonsin verkligen kommer att ersätta behovet av fysiska företagskontor. Jag tror att för globala team är denna nivå av fördjupning en betydande förbättring jämfört med vanliga videosamtal. Känner du något fysiskt obehag eller åksjuka när du navigerar i det virtuella styrelserummet?
Bildfrekvensen är så hög att övergången känns helt naturlig och flytande för mina sinnen. Jag ska demonstrera hur du kan manipulera tredimensionella modeller under en gemensam session. Detta skulle vara otroligt användbart för våra arkitekter som arbetar med projekt på olika kontinenter. Det möjliggör justeringar i realtid och ett gemensamt perspektiv som tidigare var omöjligt. Jag är imponerad av ljudets klarhet. Det förstärker verkligen känslan av realistisk interaktion. Vi arbetar för att tekniken ska bli mer tillgänglig och prisvärd för mindre företag. Jag ska utarbeta en rapport för min organisation om fördelarna med att integrera dessa verktyg i vårt arbetsflöde. Det kommer säkerligen att minska koldioxidavtrycket i samband med internationella chefsresor. Jag är ivrig att se hur våra kunder reagerar när vi håller vårt första virtuella seminarium nästa månad. Vi ska erbjuda omfattande utbildning för att säkerställa att alla känner sig bekväma i den digitala världen. Tack för den här demonstrationen. Den har helt förändrat mitt perspektiv på distanssamarbete. Det är början på en ny era inom mänsklig kommunikation och jag är glad att du är en del av den. Lektion 11. Utcheckningsprotokoll. Jag förstår att ditt professionella schema har genomgått en oväntad och betydande förändring. Jag hoppades kunna vara i rummet till klockan 15.00 eftersom jag har ett mycket viktigt telefonkonferenssamtal att slutföra. Jag ber om ursäkt, men vår senaste utcheckningstid utan extra avgift är strikt klockan 12.00. Finns det en trendig policy bland lyxhotell att erbjuda mer flexibilitet till lojala företagsmedlemmar? Det är kontroversiellt, men vi måste förbereda sviten för en gäst som anländer tidigt i eftermiddag. Mycket hype kring rörelsen flexibel vistelse, men jag ser att operativa krav har företräde. Jag kan erbjuda er tillgång till vårt privata business center som är utrustat med höghastighetsinternet. Det skulle vara ett lämpligt alternativ. Kommer jag att kunna genomföra mitt videosamtal i en tyst miljö? Vi har ljudisolerade bås speciellt utformade för konfidentiell professionell kommunikation. Jag behöver också hjälp med förvaring av mitt bagage fram till min avresa ikväll. Vår concierge kommer att förvara dina föremål säkert och omedelbart ge dig en kvitto på skadanmälan. Tror du att jag också kan få tillgång till gymmet medan jag väntar på mitt flyg? Jag kommer att bevilja dig ett tillfälligt pass så att du kan använda alla våra hälsofaciliteter. Jag uppskattar era ansträngningar att tillgodose mina behov trots hotellets begränsningar i schemat. Vårt mål är att säkerställa att din vistelse förblir produktiv även efter att du har lämnat ditt rum. Jag ska nu bege mig till affärscentret för att förbereda mig för mitt kommande möte. Jag kommer att be conciergen ta med ett urval av förfriskningar till din bås om 30 minuter. Tack för er exceptionella service. Jag kommer definitivt att återvända till detta hotell i framtiden. Det har varit ett nöje att hjälpa dig. Jag önskar dig en mycket framgångsrik och produktiv telefonkonferens. Lektion 12. Litterär motståndskraft. Jag har alltid trott att litteraturen har kraften att stötta oss genom våra svåraste prövningar. Jag tittade på mig själv. Sedan läste jag något av poeten Audre Lorde som hade fått diagnosen cancer. Hennes skrivande utforskar ofta skärningspunkten mellan personlig kamp och modet att säga sin sanning. Jag skulle dö, skrev hon, och jag insåg att tystnad inte skulle ha skyddat mig. Det är en djupgående insikt,
Det är ett trendigt tema inom modern psykologi att betona uttryckskraften. Det är kontroversiellt hur mycket man bör dela med sig av om sin personliga hälsa i en professionell miljö. Det finns mycket hype kring sårbarhet inom ledarskap, men Lourdes perspektiv är mycket mer grundläggande. Jag tycker att hennes ord ger en känsla av handlingsfrihet för dem som känner sig marginaliserade eller röstlösa. Tror du att läsa sådant rått och ärligt arbete hjälper dig att navigera dina egna utmaningar? Det fungerar som en påminnelse om att våra rädslor är universella och att språk kan vara en bro till andra. Jag kommer att inkludera ett urval av hennes essäer i vårt nästa seminarium om litteratur om social förändring. Jag är intresserad av hur hennes identitet som poet påverkade hennes aktivism under 1900-talet. Hon såg sin konst och sitt politiska engagemang som djupt och oupplösligt sammankopplade. Jag hoppas kunna skriva min slutuppsats om tema tystnad kontra tal i hennes samlade verk. Det är ett mycket sofistikerat ämne som kräver en noggrann analys av hennes metaforiska språk. Jag ska börja min forskning med att besöka avdelningen för specialsamlingar för att hitta hennes originalmanuskript. Jag kommer att ge dig ett rekommendationsbrev så att du kan få tillgång till de begränsade arkiven. Tack, John. Jag är inspirerad att utforska det skrivna ordets kraft med ännu större djup. Studiet av sådana modiga röster är avgörande för utvecklingen av ditt eget intellektuella perspektiv. Lektion 13. Den smarta papperspojken. Det är glädjande att se unga individer bli uppmärksammade för sin integritet och sitt snabba tänkande. Jag läste om den smarta tidningspojken i min stad. Det finns en pojke som just fick ett pris för sina handlingar. Den här pojken upptäckte en gasläcka i en äldre boendes hem medan han levererade morgonnyheterna. Det finns en utbredd uppfattning att dagens ungdomar inte är lika observanta eller ansvarsfulla som tidigare generationer. Det är en kontroversiell stereotyp som tydligt motbevisas av sådana exceptionella handlingar av samhällstjänst. Mycket hype kring tonåriga influencers, men sen hjältemod finns ofta i dessa tysta, dagliga handlingar. Han kontaktade omedelbart räddningstjänsten och stannade kvar hos den boende tills hjälp anlände. Tror du att lokaltidningar fortfarande är ett effektivt sätt att fira dessa gemensamma framgångar? De ger en känsla av identitet och stolthet som ofta går förlorad i de globala digitala mediernas vidsträckta omfattning. Jag ska skriva ett brev till redaktören för att uttrycka mitt stöd för erkännandet av denne unge man. Det är en mycket omtänksam gest. Positiv feedback uppmuntrar till att fortsätta med sådana höga standarder. Jag tycker det är inspirerande att han förblev lugn och professionell genom en så skrämmande situation. Det är ett bevis på hans karaktär och de värderingar som hans familj och skola har ingjutit i honom. Jag är glad att borgmästaren planerar en formell ceremoni för att överlämna en hedersplakett till honom. Det kommer att tjäna som ett starkt exempel för andra elever i distriktet att följa sin egen moraliska kompass. Jag hoppas få träffa honom någon dag och tacka honom personligen för hans insatser för vårt grannskap. Vänlighet och mod är de trådar som håller samman vårt samhälle. Jag kommer att minnas den här historien när jag känner mig modfälld inför vårt lokalsamhälles framtid. Vi måste fortsätta att lyfta fram och fira den excellens som finns runt omkring oss varje dag. Lektion 14. Fastighetsförfrågningar. Jag har sammanställt ett urval av fastigheter som överensstämmer med ert teknikföretags innovativa karaktär. Visst, letar du efter något i en viss stad eller ett specifikt område i stadskärnan?
Jag fokuserar för närvarande på teknikkorridoren, där det finns en trendig tillväxt av kollaborativa arbetsytor. Det finns mycket hype kring gröna byggnader, men jag är mer bekymrad över kvaliteten på den digitala infrastrukturen. Det är kontroversiellt huruvida öppna kontorslandskap är lika produktiva som de mer traditionella, privata kontorsstrukturerna. Jag tror att en flexibel miljö är avgörande för att främja kreativitet i mitt ingenjörsteam. Jag ska ge dig en detaljerad beskrivning av ytan och de månatliga kostnaderna för driftskostnader. Tror du att vi kan förhandla om ett längre hyresavtal i utbyte mot en minskning av den initiala depositionen? Jag ska diskutera det förslaget med hyresvärden. De är vanligtvis öppna för sådana arrangemang med stabila företag. Jag är också intresserad av byggnadens närhet till kollektivtrafik för mina anställda. Denna specifika plats ligger inom 5 minuters promenad från den centrala metrostationen. Det är en betydande fördel som kommer att hjälpa oss att attrahera och behålla de bästa talangerna i regionen. Jag ska också undersöka tillgången till säker parkering för dem som föredrar att köra till jobbet. Det skulle jag uppskatta. Jag vill se till att alla medlemmar i mitt team känner att deras behov beaktas. Vi måste se till att hyresavtalet innehåller en klausul för framtida expansion i takt med att ert företag växer. Jag är mycket optimistisk om våra framtidsutsikter och jag vill ha en plats som kan utvecklas i takt med vår framgång. Jag kommer att ordna en fysisk visning av de 3 mest lovande platserna åt er på torsdag morgon. Jag ser fram emot att personligen utvärdera det naturliga ljuset och den övergripande atmosfären i fastigheterna. Att välja rätt miljö är ett avgörande beslut som kommer att sätta tonen för hela din organisation. Lektion 15. Etiskt ansvar. De forntida berättelserna innehåller ofta de djupaste lärdomarna om våra moraliska skyldigheter gentemot andra. Vårt mål är tydligt. När vi ser den sårade resenären på vägen till Jericho, kommer vi inte att gå över till andra sidan. Det är trendigt inom samtida filosofi att diskutera åskådareffekten och hur man kan övervinna den. Mycket hype kring idén om effektiv altruism, men kärnprincipen är fortfarande ett kontroversiellt debattområde. Det är kontroversiellt huruvida vi ska prioritera dem som står oss nära eller upprätthålla en lika skyldighet gentemot hela mänskligheten. Jag anser att empati inte ska begränsas av geografiska gränser eller kulturella skillnader. Tror du att den digitala tidsåldern har gjort det lättare eller svårare att utöva genuin medkänsla? Även om vi ser mer lidande globalt, kan den stora mängden ibland leda till en känsla av emotionell trötthet. Vi måste behålla vår känslighet och erkänna den inneboende värdigheten hos varje individ vi möter. Jag kommer att fokusera min forskning på hur etisk utbildning kan uppmuntra till mer proaktivt socialt beteende. Det är en mycket ädel strävan som har potential att påverka utvecklingen av framtida socialpolitik. Jag tycker att berättelsen om samariten är en kraftfull påminnelse om att vår nästa är alla som är i nöd. Det krävs mod att stanna upp och hjälpa någon när resten av samhället väljer att titta bort. Jag är intresserad av hur olika kulturer tolkar denna specifika liknelse genom sina egna historier. Du kommer att upptäcka temat främlingen som hjälper ett universellt element i många moraltraditioner. Jag hoppas kunna införliva dessa tvärkulturella perspektiv i min slutpresentation för klassen. Jag ska ge er en lista med historiska kommentarer som utforskar berättelsens sociologiska inverkan. Tack!
Jag är ivrig att utforska hur dessa uråldriga sanningar kan tillämpas på våra moderna etiska utmaningar. Sann visdom ligger i förmågan att omsätta våra moraliska övertygelser till konsekvent och medkännande handling. Lektion 16. Enighet i samhället. Det är verkligen fascinerande att se så många olika kulturer samlade på en och samma plats. Sådana här händelser för samman samhällen, eller hur? Absolut. Och det hjälper oss att förstå våra grannars unika perspektiv. Det finns en trend mot att fira kulturarv genom lokal mat och musik. Det finns mycket hype kring globalism, men lokal gemenskapsstyrka är fortfarande en kontroversiell nödvändighet. Jag tror att ömsesidig respekt är grunden för ett stabilt samhälle. Tror du att tekniken har gjort det lättare för människor att få kontakt över kulturella klyftor? Medan digitala plattformar ger tillgång, skapar fysiska festivaler som denna ett mycket djupare band. Jag kommer att registrera närvarosiffrorna för att visa rådet att detta initiativ har varit framgångsrikt. Jag har märkt att den yngre generationen är särskilt entusiastisk över att delta idag. Det är ett positivt tecken för framtiden för vårt grannskap och dess sociala sammanhållning. Vi bör överväga att anordna ett liknande evenemang under höstsäsongen för att bibehålla detta momentum. Jag kommer att diskutera förslaget med kommunstyrelsen vid nästa formella möte. Det är viktigt att vi fortsätter att skapa en miljö där alla känner sig välkomna och uppskattade. Jag håller med. Inkludering borde vara ett permanent kännetecken för vår lokala styrning. Jag är tacksam för att få möjligheten att bidra till ett så meningsfullt projekt tillsammans med er. Ert engagemang för gästrelationsavdelningen har varit exemplariskt under hela dagen. Jag ska vara klar med att organisera feedbackformulären innan avslutningsceremonin börjar ikväll. Jag ser fram emot att granska dessa insikter för att förbättra våra framtida samhällsengagemang. Lektion 17. Tandhälsa. Jag kan med glädje meddela att min halvårsvisa tandläkarundersökning gick helt bra idag. Det är goda nyheter. Berättade tandläkaren för dig om du hade några karies? Han bekräftade att jag inte hade några karies. Han använde tandtråd och hällde även fluor runt tänderna. Det pågår en aktuell debatt om behovet av fluorbehandling för vuxna. Även om det är kontroversiellt i vissa kretsar, förespråkar de flesta yrkesverksamma dess skyddande fördelar. Mycket hype kring naturliga tandkrämer med träkol, men traditionella metoder verkar mer tillförlitliga. Jag föredrar att följa de evidensbaserade rekommendationer som ges av en legitimerad läkare. Hur ofta byter du ut din manuella tandborste för att säkerställa optimal munhygien? Jag följer standardrådet att byta ut den var 3:e månad eller efter en allvarlig sjukdom. Jag ska be tandhygienisten om en demonstration av den mest effektiva tandtrådstekniken idag. Det är en mycket proaktiv metod. Förebyggande åtgärder är mycket bekvämare än korrigerande kirurgi. Jag funderar också på att göra en professionell tandblekning innan examensceremonin nästa månad. Du bör diskutera din emaljs potentiella känslighet med tandläkaren innan du fortsätter. Jag kommer absolut att ta hänsyn till det för att undvika onödigt besvär. Ett hälsosamt leende är en viktig del av ens professionella och personliga presentation. Jag känner mig mycket mer säker på min tid nu när jag har hört om din positiva upplevelse.
Jag är säker på att dina resultat kommer att bli lika gynnsamma som mina var i morse. Jag ska gå till receptionen nu, eftersom de ropar upp mitt namn för den bokade tiden. Jag väntar på dig i logen tills din konsultation är avslutad. Lektion 18. Industriella förändringar. Den nationella ekonomins landskap har förändrats avsevärt under det senaste århundradet. Vi undersöker för närvarande kol, järnvägs- och stålindustrin under produktionsstoppen. Det är ett allvarligt faktum att stålindustrin har förlorat över 1 miljon jobb sedan den eran. Det pågår en aktuell diskussion om hur automatisering kommer att fortsätta påverka manuella arbetskraftssektorer. Mycket hype kring artificiell intelligens, men nedgången inom tung industri är fortfarande ett kontroversiellt politiskt ämne. Jag anser att omskolningsprogram är avgörande för arbetstagare som tvingas bort på grund av tekniska framsteg. Tror du att övergången till en tjänstebaserad ekonomi är hållbar för arbetarklassen? Det innebär en betydande utmaning som kräver en omfattande revidering av vårt utbildningssystem. Jag ska analysera uppgifterna gällande nedläggningen av de lokala tillverkningsanläggningarna i norr. Det är intressant att se hur dessa tidigare industriella försöker återuppfinna sig själva. Vissa har framgångsrikt övergått till centra för teknisk innovation och grön energi. Jag kommer att fokusera min avhandling på de sociala konsekvenserna av nedgången inom kolbrytningssektorn. Det kommer att ge ett mycket viktigt mänskligt perspektiv till vår bredare ekonomiska forskning. Jag hoppas kunna hitta primärkällor som dokumenterar fabriksarbetarnas vardag. Universitetsarkivet innehåller flera personliga dagböcker från början av 1900-talet som du kan läsa igenom. Dessa dokument kommer att vara ovärderliga för att skapa en autentisk berättelse om den perioden. Vi måste se till att vår forskning beaktar både ekonomiska data och mänskliga erfarenheter. Jag kommer att fortsätta min litteraturgenomgång tills biblioteket avslutar sin verksamhet för kvällen. Jag kommer att hjälpa dig att syntetisera dessa olika datamängder till ett sammanhängande akademiskt argument. Lektion 19. Formande lärare. Jag tror att de pedagoger vi möter i vår ungdom definierar våra slutliga yrkesvägar. Vilken fråga ställer man för att få veta mer om någons favoritlärare från barndomen? Jag brukar fråga vilka specifika egenskaper som gjorde att den individen stack ut från de andra fakultetsmedlemmarna. Det finns en trendig uppskattning för lärare som prioriterade emotionell intelligens framför utantillinlärning. Det finns mycket hype kring digitalt lärande, men effekten av en mänsklig mentor är fortfarande en kontroversiell debatt. Jag minns en matematiklärare som hade en utomordentlig förmåga att förenkla komplexa ekvationer. Påverkade den erfarenheten ditt beslut att studera naturvetenskap? Det tog verkligen bort rädslan för ämnet och ersatte den med en känsla av genuin nyfikenhet. Jag kommer alltid att minnas min historieprofessor som lärde mig vikten av kritiskt tänkande. Det är en fantastisk gåva när en lärare kan inspirera en elev att tänka självständigt. Tror du att moderna lärare står inför fler utmaningar på grund av den ständiga närvaron av digitala distraktioner? De måste arbeta betydligt hårdare för att engagera eleverna i en värld av omedelbar tillfredsställelse. Jag tror att en lärare som kan berätta en fängslande historia alltid kommer att hålla klassens uppmärksamhet vid liv.
Jag ska försöka införliva de här berättarteknikerna i mina egna presentationer nästa termin. Det kommer att vara ett mycket effektivt sätt att kommunicera din forskning till en mångfaldig publik. Jag är tacksam för den grund som min tidiga utbildning gav för min nuvarande framgång. Vi borde överväga att göra en donation till universitetets stipendiefond för att hedra våra mentorer. Det är ett mycket ädelt förslag. Jag kommer att bidra med en del av mina besparingar till den saken. Jag kommer att slutföra pappersarbetet för donationen så att det kan behandlas innan räkenskapsåret är slut. Lektion 20. Vandringsutrustning. Vi måste se till att vi är tillräckligt förberedda för nationalparkens oländiga terräng. Jag tycker att sneakers är bättre. De ger mer stöd än vardagsskor för långa promenader. För branta backar ger dock speciella vandringskängor överlägsen stabilitet i fotleden. Ska vi ta med en jacka eller tröja för att skydda oss mot kvällskylan? En lätt, vattentät jacka är ett trendigt val för vandrare som värdesätter mångsidighet och skydd. Mycket hype kring ultralätt utrustning, men jag är orolig för hållbarheten hos sådana material. Det är ett kontroversiellt beslut om man ska prioritera ryggsäckens vikt eller utrustningens robusthet. Jag ska välja ett fukttransporterande underställ för att hålla mig torr och bekväm. Tycker du att vi också borde köpa ett par vandringsstavar för att underlätta nedstigningen? De skulle vara mycket fördelaktiga för att minska påverkan på våra knän under de branta partierna. Jag ska undersöka den lokala väderprognosen en gång till innan vi slutför våra inköp. Jag ser fram emot panoramautsikten från bergets topp. Det kommer att bli en givande upplevelse som rättfärdigar den fysiska ansträngning som krävs för att nå toppen. Jag ska packa en tillräcklig mängd energirika snacks och rent vatten för vår resa. Säkerhet måste vara vår främsta prioritet, så vi ska också ha med oss en omfattande första hjälpenlåda. Jag är redo att börja uppstigningen så fort vi anländer till ledens startpunkt på lördag morgon. Vi måste komma ihåg att följa principerna lämna inga spår för att bevara miljön. Jag håller med. Vi måste skydda vildmarkens naturliga skönhet för framtida besökare att njuta av. Jag ska gå till kassan för att slutföra inköpet av våra nödvändiga förnödenheter. Lektion 21. Middagsplanering. Jag vill att vår kommande sammankomst ska bli en verkligt minnesvärd upplevelse för våra gäster. Har du några tips eller råd? Först bör vi bestämma ett tema för er middag. Jag lutar åt ett medelhavstema med fokus på färska ingredienser och regionala specialiteter. Mycket hype kring molekylär gastronomi, men jag tycker att traditionella, rejäla måltider är mer välkomnande. Det är ett kontroversiellt val om man ska servera en formell middag eller en mer avslappnad buffé. En måltid vid bordsservering möjliggör mer strukturerade samtal och en sofistikerad atmosfär. Jag ska tillaga en 3-rättersmeny som inkluderar en säsongsbetonad sallad och en huvudrätt. Bör vi också ta hänsyn till våra kollegors kostrestriktioner, såsom glutenkänslighet? Jag kommer att se till att det finns högkvalitativa alternativ tillgängliga för alla gäster som deltar i festen. Jag ska hantera inbjudningarna och hålla koll på svaren för att säkerställa en korrekt gästräkning. Vänligen informera alla om att evenemanget börjar punktligt 7:00 på kvällen.
Jag ska också välja en spellista med klassisk musik för att ge en subtil och elegant bakgrund. Det kommer att perfekt komplettera den formella miljö vi försöker skapa för våra vänner. Tycker du att vi också borde förbereda en liten present eller souvenir som gästerna kan ta med sig hem? En handskriven lapp eller en liten hantverksmässig godsak skulle vara en mycket omtänksam och personlig gest. Jag är spänd på att se hur all vår planering går ihop under evenemangskvällen. Dina organisationsförmågor är avgörande för att ett så komplext hushållsprojekt ska lyckas. Jag ska gå till specialmarknaden i morgon bitti för att hitta de färskaste ekologiska produkterna som finns. Jag uppskattar ert engagemang. Jag är säker på att detta kommer att bli en exceptionell kväll för alla. Lektion 22. Skärmtid. Jag har observerat att vi tillbringar en betydande del av kvällen med att interagera med digitala skärmar. Jag tycker att vi borde börja minska vår skärmtid. Det är en mycket bra idé, tycker jag. Vi skulle kunna ersätta de timmarna med mer meningsfulla aktiviteter som läsning eller direkta samtal. Det finns en växande oro kring hur blått ljus påverkar kvaliteten på vår nattsömn. Det finns mycket hype kring digital detox, retreater, men daglig disciplin är ett mer hållbart tillvägagångssätt. Det är kontroversiellt huruvida sociala medier förbättrar våra kontakter eller faktiskt ökar vår känsla av isolering. Jag tycker att en fysisk bok möjliggör en djupare nivå av fokus och intellektuellt engagemang. Jag ska utse timmen före läggdags som en apparatfri period för hela hushållet. Tror du att vi kommer att uppleva en känsla av tillbakadragenhet om vi kopplar bort oss så abrupt? Det kan vara utmanande inledningsvis, men de långsiktiga fördelarna för vår mentala hälsa är obestridliga. Jag ska placera våra mobila enheter i ett annat rum för att undvika frestelsen att kolla aviseringar. Vi skulle också kunna återupptäcka glädjen i att spela brädspel eller ägna oss åt traditionella hobbyer. Det skulle vara ett underbart sätt att spendera vår fritid på ett mer interaktivt och socialt sätt. Jag ser fram emot den klarhet och det lugn som en minskning av digitalt brus kommer att ge. Det är viktigt att vara herrar över vår teknologi snarare än att låta den styra oss. Jag ska börja med att inaktivera alla onödiga aviseringar på mina professionella och personliga enheter ikväll. Det är ett mycket praktiskt första steg mot att återta vår tid och vårt kognitiva fokus. Jag känner mig redan mer avslappnad bara genom att fatta beslutet att prioritera interaktioner i den verkliga världen. Jag är övertygad om att den här nya vanan kommer att leda till en mer balanserad och tillfredsställande livsstil för oss. Lektion 23. Resebetyg. Jag har hittat ett resmål som erbjuder en mängd olika historiska sevärdheter och har bra betyg online. Har du någonsin haft en dålig upplevelse med en plats som verkade perfekt i annonserna? Jag besökte en gång en resort som använde vilseledande fotografier för att dölja sin brist på moderna faciliteter. Det finns en trend att förlita sig på peer reviews, men ibland kan dessa berättelser vara mycket subjektiva. Mycket hype kring Instagramvänliga platser, men själva upplevelsen är ofta kontroversiell och besvikande. Det är viktigt att kunna jämföra information med flera plattformar för att säkerställa att informationen vi får är korrekt. Jag ska undersöka den specifika feedbacken angående säkerheten och renligheten i den lokala transporten. Tycker du att vi borde prioritera ett hotell som ligger i stadens centrum eller ett som är mer avskilt?
Ett centralt läge gör att vi kan besöka de viktigaste sevärdheterna utan att slösa tid på långa pendlingar. Jag ska också kontrollera om personalen behärskar engelska för att underlätta vår kommunikation. Det skulle säkerligen effektivisera våra interaktioner med den lokala servicebranschen mycket. Jag är glad att vi är så noggranna i vår research innan vi bestämmer vår resebudget. En lyckad resa är resultatet av noggrann planering och en realistisk bedömning av förväntningar. Jag hoppas kunna hitta en balans mellan populära landmärken och de lugnare, mindre utforskade distrikten i staden. Vi kommer att anlita en professionell guide under den första dagen för att få en orientering om stadens struktur. Det låter som en förnuftig strategi som kommer att hjälpa oss att navigera i området med större självförtroende. Jag kommer att fortsätta boka flygen nu när vi har nått enighet om den slutgiltiga resplanen. Jag ska packa mitt bagage i helgen så att jag är redo för vår avresa nästa fredag. Jag ser fram emot att utforska en ny kultur och dess unika historiska arv. Lektion 24. Digital integritet. I denna era av genomgripande datainsamling är det en obligatorisk uppgift att skydda vår personliga information. Att förstå plattformens integritetspolicyer hjälper också. Jag anser att vi måste vara mycket försiktiga. Håller med. Vi borde vara medvetna om vem som kan se våra personuppgifter och hur de används av företag. Det finns en ökande medvetenhet om försäljning av användarinformation till tredjepartsannonsföretag. Mycket hype kring användningen av gratis tjänster, men användaren är ofta produkten i dessa transaktioner. Det är kontroversiellt huruvida total digital integritet ens är möjlig i en värld av sammankopplade enheter. Vi kan minska vår risk avsevärt genom att använda krypterad kommunikation och komplexa, unika lösenord. Rekommenderar du att använda en lösenordshanterare för att hantera det stora antalet konton jag har? Det är det mest effektiva sättet att upprätthålla hög säkerhet utan att behöva memorera varje detalj. Jag ska också aktivera tvåfaktorsautentisering på alla mina akademiska och ekonomiska profiler idag. Det lägger till ett viktigt skyddslager som är mycket svårt för obehöriga att kringgå. Jag är orolig över mängden information som jag har delat på sociala medier tidigare. Du bör göra en omfattande granskning av dina tidigare inlägg och ta bort alla känsliga uppgifter. Jag ska också justera mina inställningar så att endast mina bekräftade kontakter kan se min aktivitet. Vaksamhet är priset för säkerhet i ett landskap som ständigt utvecklas och presenterar nya hot. Jag uppskattar dina professionella insikter. Jag känner mig mycket tryggare nu när jag har en tydlig plan. Det är ett nöje att hjälpa dig att navigera i komplexiteten i den moderna digitala miljön. Jag ska börja granska mina digitala konton så snart jag är klar med den här universitetsuppgiften. Jag kommer att finnas tillgänglig för att svara på eventuella tekniska frågor som kan uppstå under er säkerhetsgranskning. Lektion 25. Affärsframgång. Jag har följt utvecklingen av ert nya företag med stort professionellt intresse. Det är berömvärt. Jag ser fram emot att se ditt företag blomstra även under det kommande året. Tack, lycka till med din kommande produktlansering. Jag tror att den har stor potential. Det finns ett trendigt fokus på hållbara affärsmodeller som prioriterar socialt ansvar framför vinst. Det finns mycket hype kring disruptiva startups,
Men en solid etisk grund är en kontroversiell nödvändighet. Jag tror att ärlighet mot sina kunder är den viktigaste faktorn för att uppnå långsiktig framgång. Tycker du att din universitetsutbildning gav dig de praktiska färdigheter som krävs för ledarskap? Det tillhandahöll det teoretiska ramverket, men den faktiska erfarenheten av ledarskap är mycket mer krävande. Jag ska presentera er för några av mina kollegor som har lång erfarenhet inom detaljhandeln. Det skulle vara en fantastisk möjlighet för mig att lära av dem som redan har lyckats. Nätverkande handlar inte bara om att utbyta visitkort. Det handlar om att bygga ömsesidigt fördelaktiga relationer. Jag kommer att förbereda en kort presentation som beskriver mitt företags uppdrag och våra framtida tillväxtplaner. Se till att betona det unika värdeerbjudande som skiljer ditt företag från konkurrenterna. Jag är väldigt motiverad att arbeta hårt och göra en positiv inverkan på vår lokala ekonomi genom mitt arbete. Din entusiasm är smittsam och kommer säkerligen att fungera som en katalysator för dina framtida prestationer. Jag hoppas kunna skapa jobbmöjligheter för andra unga akademiker i vårt samhälle mycket snart. Det är ett mycket ambitiöst och ädelt mål som återspeglar ert engagemang för det gemensamma bästa. Jag kommer att fortsätta att förfina min affärsstrategi baserat på den feedback jag fick från er idag. Jag är övertygad om att din uthållighet och vision kommer att leda till en mycket framgångsrik professionell framtid.